Men Josef, du kan ju det här. Låt mamma fortsätta. Vad hände med Jesus? Maria, hon tog sen med sig Jesus, fridvar med honom, till sitt folk. De tittade förvånat på henne och sa Maria, du har gjort något fruktansvärt. Dina föräldrar var ju goda människor. Hur kunde du? Förklara nu vem det här barnet är. Alla sa till Maria, genom ängeln Gabriel, att om hon skulle möta någon människa, då skulle hon låta dem förstå att hon hade lovat alla att hon skulle fasta genom att inte prata med någon. Så hon pekade på barnet och folket svarade henne, men hur ska vi kunna prata med en bebis? Då svarade Jesus, Frid var med honom till dem. Va, pratade bebisen? Men bebisar kan ju väl inte prata. Hur kunde Jesus det? Jo, Allas mäktiga kraft gjorde att han kunde det trots att han var en bebis. Men det finns faktiskt två barn till som pratade som bebisar. Så det betyder att Jesus, fridvar med honom, han var inte ensam om det. Det är ovanligt, såklart, men Men Allah han kan göra allt möjligt. Jag känner till en av de andra. för Vi har läst om det i surat al-Buruj. Bra, Josef, Du får berätta för Sanna om det en annan gång. Jesus, fridvar med honom, sa, Jag är Guds tjänare. Allah har gett mig uppenbarelsen och kallat mig till profet. Allah har välsignat mig varigen befinner mig och han har befallit mig att så länge jag lever utföra bönen och ta mig an de fattiga, älska min mor och visa henne respekt. Han har inte gjort mig till en eländig tyrann. Gud, han var med mig den dagen jag föddes. Och han ska vara med mig den dagen jag dör och den dagen jag åter ska väckas från det döda. <laughs> وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا Yawma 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 Oj, vad fascinerande! Ja, eller hur? Och sen den dagen, då visade folket hat och misstänksamhet mot både Maria och Jesus. honom. De ville inte alls tro på det han sa. Vad tufft det måste ha känts för Maria. Ja, det var nog inte alls så lätt för henne. Men Maria tog hand om sitt barn och Jesus, frid med honom, växte upp i Jerusalem och Allah skyddade honom från allt ont. Jesus, frid med honom, han fick en uppenbarelse från Allah om att han skulle påminna människor att endast styrka Allah och att uträtta rättvisa i samhället. Han försökte med sitt folk, Israels barn, och Han påminde dem att undvika det onda och att lyda alla, Men folket de vägrade tro på honom. De hade svårt att acceptera det han sa och hans påminnelser. De var väldigt elaka mot honom. Oj, det var väl inte så snällt? Eftersom alla valt Jesus, frid med honom till profet Då kunde han göra saker som ingen annan kunde. Saker som var tecken på att han var en profet. Vad menar ni med tecken? Med tecken menar man att han kunde göra saker som var omänskliga. Sånt som bara Gud kan göra. Mirakel. Som visade att han var utvald av Allah. Kommer ni ihåg några andra exempel av profetiska tecken? Ja, käppen som omvandlades till en orm så profeten Moses frid var med honom hade. Åh, oh, bra Josef! Jag vet! Profeten Salomon kunde tala med djur. Wow, duktigt Sanna! Masha Allah. Vilket var profeten Jesus tecken, frid vare honom? Jo, Allah. Han gav profeten Jesus, frid vare honom, flera gåvor som passade i det samhälle han levde i. Och På den tiden då höll man på mycket med att utveckla medicin mot olika sjukdomar. Och Hans tecken var att han kunde forma lera till en fågel. När han sedan blåste på leran då blev den till en livslevande fågel med Allahs tillåtelse. Vad coolt! Ja, eller hur? Och profeten Jesus, frid var med honom, han kunde även bota dem som föddes blinda eller hade hudsjukdomar. Och Han kunde väcka döda till liv och allt detta gjorde han med Allahs vilja. Wow! Ja, men inte bara det. Allah, han hade gett honom kunskap som andra inte hade. Han visste till exempel varför mat människor hade förvarat hemma i sina skafferier utan att ha besökt dem. Och han visste också vad folk hade ätit tidigare under dagen utan att ha sett dem äta. Häftigt! Ja, och profeten Jesus, frid var med honom, han sa till sitt folk. Jag har kommit till er med ett tecken från er Herre. Frukta därför Gud och följ mig. Gud är min och er Herre, och därför ska ni dyrka honom. Jag skulle ha följt honom. Jag med. Men tyvärr så visade de flesta av hans folk motstånd och ovilja att tro på honom. Så Jesus frid med honom, frågade folket. Vem vill hjälpa mig att kalla människorna till Guds väg? Då svarade en liten grupp som kallas för El-Hawariyoun i Koranen vi är Guds medhjälpare och vi tror på Gud och vi vittnar om att vi har underkastat oss hans vilja. El-Hawarion, det är de personerna som man kallar för lärjungen i Bibeln. Jag läste om lärjungarna i religionsboken som jag fick i skolan. Äntligen några troende! Som profeten Muhammeds följeslagare, frid över honom. Och en gång då bad lärjungarna profeten Jesus, frid med honom, om en väldigt märklig sak. Vad, Vad för något? Jo, de frågade honom om Allah kunde ge dem ett bord dukat med mat från himmelen. Och Jesus, frid med honom, sa, snälla, frukta Gud. De svarade, vi vill smaka en sådan måltid så att vi vet att det du sagt har sig sanningen. Men vad ska han göra då? Johan han vände sig till sin skapare Allah och bad honom om att skänka ett bord dukat med mat. Allah accepterade hans önskan och gav dem ett bord dukat med mat. Men det var ju inte bara lärjungarna som fick äta av den här maten utan hela folket fick äta av himmelens mat. Och Man kan läsa om det i den femte suran i Koranen, som heter Elmaida, den himmelska måltiden. Jag vill läsa om det. Vad spännande att allt står i Koranen. Var det god mat? <laughs> <laughs> Jag började bli hungrig, men åt de maten? Ja, men självklart. De åt upp maten och tackade alla för den. Men några andra de var otacksamma och de fortsatte att förneka alla. Hatet växte ännu mer hos en del av folket. Och de blev så avundsjuka på profeten Jesus, frid och med honom. Och det gjorde att de planerade för hur de skulle bli av med honom. Va? De besökte den romerska kejsaren. Och De talade illa om profeten Jesus, frid var med honom. De sa att han var ett hot mot samhället. Och Kejsaren han trodde på dem och han blev arg. Han bestämde sig därför för att döda Jesus, frid med honom. Men Gud, vad hemskt. Ja, visst är det. Men Allah, han kommer att rädda profeten Jesus, frid med honom. Allah, han talade till honom och han berättade om kejsarens plan. Enligt vissa tolkningar så var profeten Jesus, frid med honom, hemma med sina lärjungar. När Allah sa till honom att han skulle fråga om någon av de andra kunde tänka sig att offra sig för att rädda honom. En ung man ställdes upp och han erbjöd sig själv. Jesus frid var med honom. Han ställde frågan igen eftersom mannen som ställts upp var den yngsta bland alla lärjungarna. Mannen svarade då ja igen och profeten Jesus frid var med honom. Han ställde frågan en tredje gång men mannen svarade fortfarande ja. Då blir det du, sa profeten Jesus. fridvar med honom. En grupp människor visade soldaterna vägen till Jesus hus. Frid över honom. Och de var på väg för att hämta och döda honom. Ja, Allah. Men vet du? alla han gjorde så att den unga mannens utseende liknade Jesus. Frid över honom. Och medan han låg och sov då tog alla med honom upp till himlen. Så när soldaterna sen kom då trodde de att den unga mannen var Jesus. Frid över honom. Och de tog med honom istället för att bli korsfäst. Men han, profeten Jesus frid var med honom upp till himlen? Ja, det gjorde han. När den unga mannen dog då trodde soldaterna att det var Jesus, frid var med honom, som hade dött. Även om de var osäkra på att de verkligen hade fått tag i rätt person så sa de att det var han. Och lärjungarna, då var de enda som visste hela sanningen. Jag ska läsa för er vad Allah säger i Koranen. Och för deras ord. Vi har dödat Kristus Jesus, Marias son, som påstod sig vara Guds sänderbud. Men de dödade honom inte. Och inte heller korsfäster de honom, fastän det för dem tädde sig så. Det som är av en annan mening är inte säkra på sin sak. Det har ingen verklig kunskap om detta, utan stödjer sig på antaganden. Det är med visshet så att de inte dödade honom. Nej, Gud upphöjde honom till sin härlighet. Gud är allsmäktig, vis. وقولهم انا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وان الذين اختلفوا فيه لفي شك من ما لهم به من علم الا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله اليه وكان الله عزيزا حكيما ما عندنا من يسس في الظلمه يوحنا strax innan livet i den här världen tar slut. Är det sant? Kommer vi kunna se honom då? Vad coolt att kunna träffa en profet. Ja, om vi lever till dess, insha'Allah. Vad ska han göra då? Jo, men Han kommer tillbaka. För att Allah vill bevisa att Jesus var en vanlig människa som blev utvald till profet för att vägleda människorna att endast styrka Allah och att han inte är Gud eller Guds son som många tror. Han kommer tillbaka för att dö precis som alla människor ska dö innan alla återväcker dem igen till det eviga livet. Så vi tror på profeten Jesus, fridvare med honom. Vi älskar honom som alla andra profeter och uppskattar hans strävan att vägleda människor på den rätta vägen till Allah. Vi tror inte att han är Gud eller Guds son så som i kristendomen. Men vi älskar och respekterar honom lika mycket. Nu förstår jag! Profeten Jesus är som profeten Muhammed. Frivare med dem. För jag berättar för min lärare i skolan om profeten Jesus? Frivare med honom. Ja, men absolut. Men då måste du komma ihåg berättelsen. Vill ni höra verserna från surat Maryam? Där Allah nämner både Jesus, frivare med honom och Maria? Ja, gärna! ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله ان يتخذ من ولد سبحانه اذا قضى